igen. Lycka till. Kom igen då. Ja, kom igen då. Jag kommer inte klara det. Kom igen då. Jag kommer fan gå. Du fuskar, du spottar ut det. Jag har inte givit andan. Kom igen, du ska svälja det. Jag måste på vatten. Ja, jag kommer kunna svälja det. Oj. Jag måste på vatten. Gustav, du kan klara det. Nej, nej, gå inte in direkt. Du måste. Försök. Han måste, han kommer inte kunna andas. Han kommer inte kunna andas. Han måste, han kan inte gå andas. Du måste gå och hämta vatten. Hämta vatten. Det går inte an.